Hallå där, här kommer en liten video om funktionsanpassning och regressionsanalys. Två ganska svåra ord som är ganska enkla saker, om man bara förstår vad de är. Det handlar om att anpassa funktioner till data som man har. Och det finns en video redan som visar hur man gör det på en TI-82, en sån här grafritande räknare. Men jag tänkte visa hur man kan göra det i ett kalkylblad också. Så håll i, nu växlar jag till LibreOffice, det Office-paket jag använder. Det fungerar likadant i princip om du använder Excel ibland. Kanske heter det lite andra saker. De olika rubrikerna sådär, vi ska se här. Här har jag lite X-värden och Y-värden som jag hittat någonstans ifrån. Egentligen har jag bara hittat på dem, men det spelar mindre roll. För att göra en regressionsanalys så behöver du göra vanligtvis ett punktdiagram. Så jag markerar min data. Jag kan klicka och dra så här så markerar den. Sen väljer jag göra ett diagram. Och det kan fungera lite olika i olika Office-paket. Och välj ett punktdiagram. Här heter det XY-diagram. Men ett punktdiagram heter det på svenska. Avsluta. Så får vi ett fint diagram. Så här ser mina punkter ut. Och vi kan tycka att det på sätt och vis finns någon form av linje här. Det verkar som att det ökar. I alla fall när det ökar på X och ökar på Y också. Ibland behöver man klicka på de här punkterna först. Om du sedan högerklickar så får du upp någonting som heter någonting i stil med Insert Trendline. Klicka på den så kan du ha lite olika alternativ. Viktigaste alternativet är att välja vilken typ av trendlinje du vill infoga. Det här är alltså att göra en funktionsanpassning, i det här fallet till en linjär funktion. Eller så kan man välja en logaritmisk funktion, de har vi inte gått igenom. Exponentialfunktion eller någon form av potensfunktion. Jag vill ha en linjär funktion. Så finns det ofta sådana här fina kryssrutor också. Visa ekvationen för linjen. Och sen show coefficient of determination. R squared. Det här visar hur väl linjen passar till datan. Ganska intressant mått. Ska vi se okej på den. Då får vi in en linje här. Trendlinje. Vi kan se vad den har för ekvation. Här kan vi se k-värdet 0,55 ungefär. M-värdet är 3,2 ungefär. R-kvadrat visar hur bra den här passar. Någon form av procentmått kan man säga. Och den här passar lite drygt 75% bra. Nästan 76% bra till punkterna. Jag tror att man kan säga att R-kvadrat är hur högt förklaringsvärde den här linjära modellen har för datan. Så de här värdena kan till 75% förklaras av det här linjära sambandet. Men det tänker jag inte gå ed på för jag är inte så bra på statistik. Så, linjär funktionsanpassning. Det kallas också regressionsanalys. Sådär. Jag kan ju se faktiskt vad som händer om jag tar och formaterar trendlinjen. Och ändrar det här till sig en exponentialfunktion. Så jag får något bättre här. Då får vi den här istället, det är tydligen den som passar bäst. Då får vi ekvationen för det. Här blir r-kvadrat 0,64. Det är alltså, den passar sämre till den här datan än vad den röta linjen gjorde. Vad är vi nu då? Kom igen. Trendline. Tillbaka till linjär. Så. Ditt Office-paket kanske har några andra varianter för funktionsanpassning. Men det här räcker för den här gången. Vi ses. Hej då.